2012 dömdes två tonåringar för att nästan ha sparkat ihjäl en pensionär vid Kortedala torg i Göteborg. Händelsen fick stor uppmärksamhet i hela landet och ledde till att hundratals människor samlade in pengar till brottsoffret. Och nu, 3 år senare, är en av de dömda pojkarna anhållen misstänkt för att ha skjutit en man i Angered i augusti. Åklagaren Stina Lundqvist berättar att skadeläget varit mycket allvarligt för den skjutna mannen. Han var väldigt, väldigt nära att omkomma och det har gått upp och ner under hösten. Det har varit högre om vi har trott att han ska överleva, men han har repat sig. Men han är ju förlamad i benen. Vi har ju tillräckligt fått in de här personerna och har jobbat med det här hela hösten. Men vi får se lite vad det ger under tiden här när de sitter och husar saker och sitter och hur vi kommer vidare. Bengt Söderlund, som var en av initiativtagarna bakom insamlingen till brottsoffret 2012, är inte förvånad över att gärningsmannen återigen misstänks för brott. Jag skulle skött det här från början. Jag skulle fått ett bra straff innan. Inte bötesstraffning i 4 veckor utan. Hade han fått detta tidigare så kanske han var hemskt.